Hej på skånmannen, FFS här igen. Välkomna ska ni där vara tillbaka till en helt ny säsongslagervideo här på kanalen. I dagens video ska vi göra något kort, riktigt roligt som vanligt. Det är så att det är Örebro Rögle idag. Rögle mot Örebro och ja, ni ser själva att det är ganska gött. Vi har 13 matcher i bagaget när vi ska möta Örebro och vi hoppas att vi vinner mot dem. Laguppställningen måste vi se till först innan vi kör igång matchen i Ängelholm. Det är Everberg, Term, Linnisar, Kien, Larsson, Sandin, Edström, Bengtsson, Sjödin, Ferguson, Kasper, Stolenas, Jonsson, Kapla, Sunt, Lesund, Valinde, Johansson. Och som målvakt är Klang, Rifalk. Och backar då, som sagt, jag sa Johansson. Vi har värvat en reservback här. Det är Johansson som spelar för Rögle eftersom Wojtek Moses är skadad. Och så vem ska stå? Rifalk får stå mot Örebro. Vi kör igång med matchen i Katjen Arena med årets intro först och så ses vi i arenan sen. Välkomna till Katjen Arena i Ängelholm och Rögle BK tar emot Örebro som har 11-15-3, vi har 25-3-2. Alltså vi har fem, jag vet inte hur många förluster vi har. Ja, två kan jag tippa på, eller tre, något av det. I alla fall Rögle möter Örebro och har 13 raka segrar i bagaget. Kom igen, Tamlini testar avslut. Örebro som ligger näst sist bakom Rövjökarna. Framför, rättare sagt, ligger de. Kom igen nu, Rögle, Tamlin Company. Kapla.
Går upp till med Jonsson istället i matchen eftersom Moshis är skadad. Så går Kapla och tar hans position i första linjen. Vad händer? Jag har ingen aning vad som händer i det läget. Jag kan inte styra gubben överhuvudtaget. Kin jagar puck. Abols jagar bort sig från Kin. Bengtsson, Rögle vill ta sin 14 raka seger. Kom igen nu, Adam Eström, Adam Eström, Adam Eström, och det är sån här. Kom igen nu, kom igen nu, alltså det är sån här, Rögle gör 1-0. Kom igen nu, hitta över. Där är över, och det är bara skott av Tonysund. Ferguson. Och då, ja, då går vi på bitar helt och hållet. Kapla. Så hittar man över. Och då är powerplay. 2 minuter utvisning för tripping. På Örebro spelade Leo Karlsson som drar. Till powerplay Ängelholm. Det är 2 minuter utvisning. 10:49. Och vem är det han drog där mot? Det var mot Sandin. 47% har vi i powerplay. De har 87 i boxplay. De kan väl fan inte ha 87 boxplay när de ligger sist, typ. I alla fall, kom igen nu. Ta över, och det är bra räddning. Kasper. Kasper. Kasper i mål! Marco Kasper gör sitt 7:e mål för säsongen! I powerplay, Rögle BK leder. Men han gör mål prick 10-0. Så leder man den första perioden med 1-0. Marco Kasper, nummer 24 på ryggen. Jag har 7:e mål för säsongen, sa jag. Och hur stekigt är han inte? Han kommer nog spela NHL nästa säsong, definitivt. Sandin, Bengtsson, assist. Lesund försöker styrning, Kasper. Powerplay igen. Det är 2 minuter före interference. Och då får den här linan chans igen. Nummer 2 med Kasper Company. När Simon Forsmark då en interference-utvisning. Nummer 27 på ryggen. Trycker till Ferguson. Och det är powerplay. 100% powerplay ikväll. Rögle stekheta i powerplay. Kom igen nu. Kom igen. Ska vi se vad de hittar på här, Örebro. Valinda. Sandin. Ska vi göra 2-0 kanske? Enkelt här. Enkelt 2-0. Nej. Näckive. Funna puck. Kasper. Kasper! Och det är sån här. Kasper försöker igen. Och då släpper han bara honom. Som att man kan gå på byte. Och få in första linjen. Kaptenen. Den för Adam Tamlini. Tamlini vill vända om. Gör det åt det hållet istället. Tamlini! Sa. Elberg försöker få in. Jag har pucken sa. Och då rensar Eklind. 50 sekunder kvar ungefär. Hon väljer så här. Sa väljer då ett skott. Tyvärr utanför. Oskar Stolenas vinner nästan duellen. Kasper hittar Larsson. Hittar Larsson. Kasper får inte in pucken. Vad händer med Kasper? 13 sekunder kvar. Kan man ens passa upp för Kasper? Har han klubba? Han har klubba nu. Där över för Larsson och det är nära mål. Och då är man återfulltaliga. Tamlini. Tamlini förstyrning på Sandin. Hittar man över. Tackling. Ingen utvisning av domaren. Fortsätt spela, säger han. Mastermäki. Kommer igen, Sandin. Sandin hittar ett skott utanför. Kapla. Kapla. Hittar snabbt skridskoåkning. Som hittar Jonsson som försöker hitta snabbt skott. Kino måste han skjuta. Skjut, skriker publiken. Han skjuter.
Och då är perioden slut. Första perioden slutar 1-0 för Rögle. Och det är Mark och Kasper som gör det. 1-0 i Ängelholm. Första perioden slutar 7-0 i skott. Örebro sköt alltså 0 skott efter första perioden. Välförtjänt ledning för Ängelholmarna än så länge. Och nu ska vi utöka den här ledningen. Där kommer Kaplan, retur alltså. Tänk hade Tamlin fått ut den här pucken på bladet så hade det varit mål. Jonsson för Everberg. Som hittar över för Sör och det är så bra. Ska vi hitta över för Tamlin? Vem har puck? Vem har puck? Tamlin till slut. Ja, det är Sör som har puck. Styrning! Och pucken vill inte in! Pucken vill inte in. Men Näckeväl lyfter bort pucken. Till slut och pucken vet jag inte vad den är. Och då går vi på ett byte. Och man har vunnit 13 raka matcher. Här kommer man. Bra räddning av Rifalk. Första skottet på mål i matchen av Örebro. Rifalk räddar det. Ja, nästan kommer helt fri. Men Rifalk räddar. Nu måste vi se upp här. Så vi inte släpper in ett onödigt mål. Örebro har förlorat 4 raka matcher. Rifalk räddar. Vill inte släppa ut pucken. Kom igen nu Rögle för faxig. Låt dem inte spela. Bra Johannesen! Vad är det för försvarsspel av Johannesen? Kommer han in och gör nästan sitt första mål i premiären för hans del. Står Lenas. Johannesen försöker skjuta. Kommer förbi, tacklar Wikman och då går man på byte här. Kommer upp. Sandin för mål. Nej, inget mål av Sandin. Ska se vad Sandin gör. Sandin skjuter och det är här. Strax utanför. Lägger den så. Ferguson. Hittar vi in. Start slut. Ferguson med puck. Ferguson hittar vi in. Kan inte hitta där. Ferguson drar ett bra skott. Rissanen. Oskar Stålenäs mål! Det är mål i 2-0 i Ängelholm. Oskar Stålenäs gör sitt 9:e mål för säsongen. Här gör mål Oskar Stålenäs nummer 40 på ryggen. Kommer dit, får chansen och går helt fri fram på mål. Köksvägen. Varianten, jag vet inte vad man vill kalla det. Rögle gör i alla fall 2-0 i Ängelholm. Ferguson assist. Ska se hur Örebro tajmar det här nu. Kom igen nu. De har 4 skott. De måste börja skjuta fler. Larsson jagar. Näckeve. Hittar upppackningen för Bomé. Får tackling. Som Sandin jagar pucken åt. Sheen. Riley Sheen. Sheen försöker hitta upp. Talosson. Och det är räddning som är markabel. Av jag tror det är Jonas Enroth som står ikväll. Sandin. Valinda retur. Och Jesson var inte på returen. Kommer Örebro upp? Nej, det gör de inte. Och den här perioden kommer sluta 2-0 sammanlagt för Rögle. 2-0 i Ängelholm för Rögle efter 2 spelade perioder. Oskar Stålenäs senaste målskytt. Nu kör vi igång. Den sista perioden i Ängelholm. Det är Tablini som tekar. Tamblini tekar. Förlust. Ja, och skott och räddning. I handsken på Rifalk. Ja, han försöker göra en annan variant. Rifalk räddar. Lesund får undan pucken. Till Sandin.
Sandin, returen har helt öppet mål där. Skott där det är långt utanför. 17:30 sekunder kvar av den tredje perioden. Något måste hända definitivt för att Örebro ska kunna komma och vinna den här matchen. Kom igen nu Sandin, det där var det mål! Riley Senior, 3-0 i Ängelholm! Riley Sheen gör 5:e mål för säsongen. Nummer 83 på ryggen. Han hittar den där skottet enkelt in bakom en rot. Är det? Ja, det är inte en rot. Det är... Vem fan är det som står i deras mål? Jag kan inte ha Örebros målvakt. Arnsen när han hette stod. Det kan vara han. Jag vet inte om han är kvar. Jag kan ingenting om Örebro. Sandin, Lesum. Ja, de är assist. Det var Sandin som gjorde den där passningen. Sjödin. Han försöker komma igenom. 16 minuter kvar. Rögle på väg mot sin 14:e raka seger. Med Johannesson på planen. Sist det var nummer 4 som fintade så här bra, så var det Karan. Och han är den spelaren. Han känns mer teknisk än vad nummer 57 är det va? Mosic är. Oj, han öppnar upp helt på målvakten. Han kan spela. Wallinder, riktat bra skott. Sar, försöker skjuta. Och Leino till slut med pucken. Bara lyfter ner den. Ska vi se. Oj. Tackling, det är slagsmål, Adam Eström. Det är slagsmål när han tacklar vår nya back. Adam Eström är irriterad på land. Jävla fegis. Ska du undvika. Kom igen nu, Adam Eström från Neland. Det är slagsmål i Ängelholm. Den tacklingen gör att Adam Eström sänker Neland. Rögle drar upp sin fjärde line helt och hållet. Marcus Limpalans åker ut 5 minuter för slagsmål. Och det är väl även Adam Eström kan vi ju då säga. Då in med första backlinan vill de ha tydligen. Då säger jag in med första linjen. Kapla. Michael Kapla. Jävelberg. Vi tar Tamrini. Hitta Evberg som söker skjuta. Tamrini. Sar skjuter. Kontaktling, tryckare. Jonsson. Ja, det är strax utanför. Det är så nära mål där. Kapla skjuter. Ett skott som Arntzen är det som står, ja. Som räddar. Ja, det är vinst i Ängelholm ikväll. Det är vi nog ganska överens om. Örebro har inte kommit med mycket mot Rifalk. Och kommer nog inte göra det heller. Oj. Och då är det powerplay Rögle. 2 minuter utvisning från Tripping. Och det är Mattias Bromé som drar den. Andra 2 minuter för Tripping. Och där ser vi utvisningen. Powerplay Rögle. Nu är det 4 minuter 40 sekunder kvar. Vad ska vi se vad som händer i Örebro. Kasper försöker runda om. De hittar över. För Bengtsson. Kaptenen som försöker hitta in. Över. Och då är en bort som då utvisning. Alltså jag är ju inte jättemycket egentligen. Vi kommer väl ändå vinna den här matchen. Ja, där ser jag ingen utvisning ändå. Men då man hittar en konstig utvisning där. Kan vi göra mål här i 5-4? Ja, det
som ju var med 4 mot 4, menar jag, är att tiden går så jävla in i helvete fort. Alltså tappar pucken från ingen jävla stans. Ja, där är nästan hela 4 mot 4 slut. Lesund. Lesund. Lesund! Försöker hitta Kins backen. Örebro har powerplay. Hitta över och det är en jättefin passning. Larsson. Lesund. Lesund hittar bra skott. Och han som räddar Rögle åter fulltaliga. Kasper, retur. Ferguson jagar. Kasper. Johannesen vill jag mål ikväll. Johannesen! Och den är inte långt borta att den går in. Kom igen nu, sista chansen. Ferguson. Ferguson! Och det är så nära till mål av Brady Ferguson. 34 sekunder kvar. Ferguson testar ett avslut. Alinda, Johannesen. 22 sekunder kvar. Försöker skjuta. Ferguson jagar. Massenmärke skjuter. 3, 2, 1. Skott! Och slut! Rögle vinner den matchen i Ängelholm med 3-0. Och ja, välförtjänt gör man det när Kristoffer Rifalk håller. Jag trodde hans första nolla kan det vara för säsongen. Jag är osäker, men han håller i alla fall nollan ikväll. Här ser vi, det är Oskar Solena som gör 2-0 tror jag det var. Kasper 1-0 i alla fall, är jag rätt säker på. Och då är det väl Ryan Sim som gjorde 3-0. Om ni gillar videon får ni jättegärna ge en fet like förresten. Vi ska kolla in tabellen. Ja, man kan säga att det inte var speciellt svår match av Rifalk. Det var typ 29 skott tror jag vi hade mot 8. Han hade 8 skott på mål, Rifalk, och rädda. Det var inte speciellt bra skott heller. Och Johannesen, ja, han har, alltså det är helt jävla sinnesfullt. Det går inte att ha en spelare, eller vi måste låna från HV alltså. Till nästa match. Vi får ta en spelare som inte spelar nästa match, som kommer att spela för Rögle. Vi kan spola. Vi är ju ändå Rögle mot HV. Vi kan lika gärna spola direkt här. Ta Leversell tillgänglig. Fortsätt. Fortemossis är tillbaka, så vi behöver inte låna från HV. Vi behöver inte låna från HV. Jag ska vid tom paus. Ja, då ska vi se till tabellen. Rifalk hade höllt sin fjärde nollan nu. Har han gjort. Efter Örebro-matchen. Och vi ska se att Rögle ligger på en första plats med 74 poäng. När det är, ja, det är väl 20, vad är det, 21 matcher kvar tror jag. Och då har HV på en fjärde plats med 50 poäng. Och sen så ligger Örebro sist med 34 poäng. En match mindre än Rövjökarna, som troligtvis kommer kvala här också. Ja, vi ska kolla till poängligan. Poängligan kan vi kolla till. Då ser vi att Termlin leder skytteligan. Leder då Everberg, men Termlin leder poängligan. Alltså det är jävla bra spelat av båda de två. Då ska vi se hela poängligan då. Där då Ryan Lash leder. Men det är fortsatt då Tamlin ligger på tredje plats med, ja, 5 poäng mindre än Lash. Och Larsson, han har varit bra också. Men ska vi se på vem som har flest mål här. 17 där, 17 där. 17, 19, Davidsson.
var det inte. Det var Everberg som hade 19. Så jag tror Everberg leder. Kan man kolla. Man kan väl göra så här bara. Sortera. Everberg leder. Då skytteligan ser vi här i SHL. Tömlin ligger på en fjärde plats. Men då assisterande liga så leder då Ryan Lash. Och vi har ingen spelare där. Och poängliga så är det då Tömlin på tredje plats. Vi går till målvakter. Då är det räddningsprocent. Kan vi se här. Så är det. Han har ju bara spelat en match. Det är jättesvårt att se här. Det är bara. Alla har inte spelat lika många matcher. Så lite svårt att se. Ja men poängliga det såg ändå ganska okej ut. Fast vi borde ha. Ja, mer spelare här. Vi kan då redan konstatera redan nu att vi kommer vinna serien ganska grovt. Och troligtvis få flest poäng någonsin i SHL. Vi ligger på en 14:e raka match innan vi möter då HV71. Om ni gillar videon, glöm inte tumme upp det. Kom till er med så på Nyssdagslag kan fatta inte min slag. Vi ses i nästa video. Ni är fantastiska, ni får oss bra. Så ses vi, ha det fett och hej då så länge.